när ni har fått på gången och slipat hela sändning så kanske jag kunna slipa lite mer tycker jag. Ja, lite hafsigt. Men det jag vill är att ni gör en ytbehandling. Antingen om ni målar hela eller delar av den. Och sen är den i stort sett klar. Och då kommer ni till det att ni ska försöka jämföra och göra en utvärdering. Jämföra med en skiss och försöka göra en så bra utvärdering som ni bara kan.